kaasu nyt tässä on kone. Och ge han lite tryck. Det där han är väl fan 14-15 kilo. Jag kör med kameran längre ner. Jag går efter så jag släpper en stängfart. Nej, över till höjden. Till vänster är kameran. Och du har, så ska vi hova så vill du låta med. Kommer du? Ja. Går det an att zooma lite på den här? Foran? Nej, han är där. Foran? Igen. Nej, för fan. Artigt.